Hallå! Tjena, får du femma? Jag sitter i mitt lille sminke. Vill du också ha lite? Ja, jag känner igen dig. Anders frågade om du vill ha Alex. Vill du också ha smink? Nej, det är bra. Eller vad tycker ni? Nej, jag tycker det behövs inte. Vilken, kan vi få ordning i salen här nu? Vilken härlig frippa. Ja, tack. Okay. Linus, och du är? 19. 19? Fyller 20. Fyller 20. Och vad har du tänkt att sjunga idag? Should have gone home, Måns Zelmerlöw. Okej, lovely. Okej, okay. Varsågod. I try to sell you another life. You already brought too many, and you can see through my disguise that I'm caught already. And I don't know why I do these things, and guess I love your jealousy. I should have left, but I did it again. Now it all fires back in me, and I can't break your wall. I know I went too far. I should have gone home, home. How hard can it be to say no, no? I should have gone home. How hard can it be to say no, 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 no? Feels like I've been looking everywhere just to find out that it's you, it's you, it's you, oh. Feels like I've been looking everywhere just to find out that it's you, okay, it's okay. You. Du har lite moves där. Dansar du också? Jag är danslärare. Ja. Du har en jätte, alltså du har en röst. Alltså din röst är på vissa dyker upp på någon så här feels like I've been everywhere. Första gången sjöng den så känns shit. Och sen andra gången också sprack den. Så det känns lite grann som att man vet, man blir osäker på om du kommer kunna leverera. Man tror att, eller så här, du kommer kunna leverera eller kommer inte kunna leverera. Det är det här som är så svårt, för du är bra, men ändå ibland så är du inte alls bra. Så att, så det här var ett knepigt grej. Men dansen får fem baggar på. Det var någon peak där jag tänkte så här, wow, på refrängen. Nu blev det riktigt bra. Men kort därefter så föll det igen. Så jag tycker inte att det här håller. Okej. Nej. Jag var på sången. Ja. Okej? Ja. Tack. Tack. Hej, hej. Hej. Där. Där, ja, tack. Ja, tack. Ha det bra. Tillsammans.